Ja, god kväll mina vänner. Jag är på min plejade roof, 12:e våningen. Granne med 20-våningars huset där runda. Och tittar ut. Och har faktiskt en ganska unik bild för mig. När jag tittar så ser jag en stor kryssningsfartyg. Alla är nog på väg, de fyra vi ska se, till Cadiz. Och jag har inte internetansluten, kommer inte ihåg riktigt vad var och en heter. Så att vi fortsätter mot Malaga hamn, där alla fyra kommit ut inom en timme. Och här har vi en som är ändå längre, vad den då heter. Vi fortsätter bak. Och hittar ett till. Undrar om inte där. Eller nästa är Orkestra. Som kommer då. De kommer att. Vi tittar där. Kanske Orkestra är det största. Nästan 300 meter långt. Allihopa kommit ut bakom den här byggnaden. Malaga hamn. Och. De kryssar på under natten. Ska som sagt vara till Cadiz. Och orkestra som gick sist tror jag kommer först och fortast kommer fram 5:30 enligt Marine Traffic. Andra kommer 6:45 imorgon bitti till spanska Cadiz. Så att jag önskar er en fortsatt trevlig kväll med lite sol ifrån. Paradiset i Fensiona. Ha det bra!